Då tar vi hela går om kan bestämma. Ja, allt vad du vill och även om du dubbelt ser. Men bort bekymmer, sorger och besvär. Var glad och nöjd, för vet du vad? En folke gör ju ingen glad. Var nöjd med ölen som vi dricker här. Vilket dag! Vilket dag! Ja, det där, ja. Ja, jag menar, det är lite kort.